man liksom inte följer med vågen och liksom tror att allt borde centraliseras och att man liksom är bekväm med det, utan man jobbar faktiskt för att hålla landsbygden livskraftig. Det är nog så gulligt. Det är riktigt sin fördel nu idag. I den här ladugården så vi brukar köra ut stallgödseln på morgon och det där och putsa åt dem och ströa åt dem och kolla om det finns brunstiga och kolla just rapporterna under nattens lopp att har det varit någon misslyckad mjölkning eller någon. Här kan du nu se att min favoritko Elegansen. Där ser man. Namnet är Elegans och lehmän nummer 395. Har du bytt filtret där? Ja. När den inte har tur att mjölka så släpper den ut direkt. Att har den här nu till exempel varit för 2 timmar sedan så har den ju inte någon mjölk i djuvret. Men att de prövar som du ser när de vet att dit är gota så de brukar nog pröva emellan liksom att komma in dit och det där. Och så kommer de ut tillbaks. SLC, hela landsbygdens intresseorganisation.